Ernesta, bestäm figurerna sidor om, rektangel och triangel har samma omkrets. Så de har samma omkrets. Vi tittar på A först. Där vi 2 multiplicerar med 2x addera med 7. Addera med 2x, alltså omkretsen för rektangel, är lika med. Där vi 2x addera med 1, addera med 3x, addera med 3x, addera med 5. Så har vi, om vi multiplicerar in, så har vi 4x, addera med 14, addera med 2x, är lika med. Där vi 2, 5, 8x, addera med 6. Så har vi 6x, addera med 14, är lika med 8x, addera med 6. Okej? 6x måste vi göra till 0, så om vi subtraherar båda led med 6x så får vi den här till 0. Men vi vill ha också 6 bli av med den, så vi subtraherar båda led med 6. Så vi har 0 där. Så har vi bara 2x kvar här och vi har bara 8 där. Så om vi dividerar båda led med 2 så har vi x är lika med 4. Vi får se. Så den här sidan är 4. Och den här sidan är ju 8 plus 7, det är 15. Och den här sidan är ju 9. Är 12. Och den här sidan är 12 plus 5, 17. Vi räknar om det likadant. Vi har 15 plus 19, 38. Så omkretsen på den här just nu är ju 38. Vi räknar också omkretsen på den nästa. Vi har 29 plus 9. Det är ju 38 också. Då har vi, den här är rätt, centimeter. Jag skriver x är lika med 4 centimeter. Så att det blir rätt. Med B. Alltså B. Så triangelns längsta sida är 10 centimeter längre än rektangelns sida. Det betyder att triangelns sida är längre. 10 centimeter längre. Så vi ska titta här. Så att de blir lika. Så vi måste ta bort den. Så har vi 3x. Addera med 5. Så 3 med 10 är lika med 2x addera med 7. Eller det går bra också att skriva på det här sättet. Jag skriver här nere. Vi har 3x addera med 5 är lika med 2x addera med 7 addera med 10. Därför det är 10 centimeter längre. Så att ekvationen blir balans. Okej? Så du får samma svar. Så om vi tittar under 3x är lika med, subtraherar med 10, inte med 10, med 5 är lika med 2x addera med 7. Så jag vill inte ha 2x där, så subtraherar jag båda leden med 2x. Jag vill inte ha 5 där, så där är jag båda led med 5. Så har jag x är lika med 12. Okej, ska vi se om de är balans då. Om den här 2x addera med 7 så har vi 24 plus 7. Det är 31. Om vi har 36 addera med 5, det är 41, så ser vi att det är 10 centimeter längre. Så det måste vara x är 12 centimeter. Så den här är 41. Den nästa, vi har ju 41. Och den här har vi 12. Och den här har vi 36.
Och här vi har 24 plus 1, 25 till nästa. Så.